Ja, i natt ska slutligen allt det gamla bort och imorgon träder ditt Super Mario Television i all sin nya glans. Här i 98 märks flera förändringar. Vi kommer ju sända regionala nyheter, Nintendo News. Men nu lämnar vi över en varm hand till 102. Australia, so we will see them actually.